Y'all haters corny with that Illuminati mess. Paparazzi, catch my fly and my cocky fresh. Hejsan och välkomna tillbaka till min kanal. Jocelyn Lopez är tillbaka. Och i dagens video så blir det en unboxing. Hi, my name is Jocelyn Lopez and welcome back to my channel. I'm back here because I'm going to show you some unboxing haul. So let me start. Vi börjar nu. Här kommer jag visa en glossy box. Här är en glossy box som jag har idag fått. Alltså inte idag, men jag har fått den igår. Så jag har inte hunnit att göra en video för denna, så jag tänkte det är dags att göra en ny video. Jag har saknat den och längtat efter det här ganska länge. Så vi får se hur denna glossy box kommer se ut. I'm mentioning that I'm going to make a new unboxing haul for this video. And I've been looking for to do this. It's my first time for this glossy box, and it's very excited for me to show you what's inside. So let's start. We open up. We're going to open it. I think it's easier to open it just like this. Huh? I don't need the scissors. We have a sax for that. I feel so hot today. I mean, because it's too hot, and a few days ago, this weather. Jag känner mig så väldigt varmt idag, och jag svettas väldigt mycket. Det har varit liksom lite stressigt de senaste dagarna, för jag har börjat jobba, som ni har sett på min nya video. Det är väldigt roligt också. Oh, gud, det var inte så lätt att öppna. Det var en easy to open it. I'm so excited. Wait a minute. Oh my god, it's so pretty. It's very, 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 very,
that. I got long lasting liquid liner, eyeliner. Oh my god, so I have to test it. Lip liner red. Oh my god, I don't know if I'm gonna like this, but the beautiful pink color in it. And this, I think it's just only lipstick, yeah? A mini cute lipstick, I think so. And I got also a lip shiner or some matte. Yeah, that's all I got. Nothing more. And plus this. Oh my god, I'm sweating. Your svettas alltså. Alltså jag fick samma lack, en lipstick röd. Jag fick den här röda. Ja, det är en sån mini som du såg där. Och så där ser den ut liksom. Som ni ser där. Alltså. Och sen så fick jag en lip liner red. Det var ju de här. Det är den där. Sen fick jag Bake Blush Rose Pink. Det är säkert denna. Med en gubbe på. Det är han, Karl Lagerfeld. Och sen så fick jag Bosch det till och med. Det var den. Och Lip Liner Red. Det är den. Och det var den med Liquid Liner, ja. Ja, det var dem jag fick. Så jag vet inte. Jag ska testa det här. Men det var jättefint box. Så jag hoppas jag blir nöjd med det här. I wish that I'm happy. I wish I'm satisfied. I think I'm satisfied. So good. Test the brush. Jag kanske behöver göra en sån här makeup tutorial. Det var bra. Man tror att man sminkar nu. Oh my god, det är så svettigt. Ja, men det var allt för det, den här boxen. Jag vet inte om jag kommer visa här nu, men liksom, det var ju dem jag fick idag. Det var liksom fem produkter. 1, 2, 3, 4, 5. 5 produkter plus den där häften. Alltså en liten bok. Jag hoppas att ni blir jättenöjd att se min video. I hope you like this video. As I said, I've shown those I got for today from Glossy Box. Karl Lagerfeld. And I have to try this. So maybe someday I will test for makeup tutorial or something. But yeah, that's all for today. So I hope you enjoy, and don't forget to subscribe to my channel Jocelyn Lopez, and follow me on Instagram at Jocelyn Lopez. And I don't have a Twitter, but I have a Facebook also, and it's named GLOE. It's Jocelyn Lopez, but it short me for GLOE. I hope you like my video, and like and comment. Hoppas att ni gillar min video, och hoppas att ni blir. Ni får gärna kommentera, ni får gärna likea, och snälla prenumerera. Glöm inte det. Det vore jättekul för mig. Det. Jag hoppas att ni mår jättebra idag. Enjoy the summer. I mean, for us this summer, for this month. And jag hoppas att ni fortsätter sola och bada. Så vi får se nästa gång. Vi ses snart. Ha det så bra. Tack så mycket. Hej då. Thank you. Goodbye.